Okej, okay, inte det bästa vapen man kan få direkt, men... Ja. Så, men man fåglar man sladden med sig och rör den ner. Jag känner mig som sämsta någonsin när jag är i. Jag droppar ju ändå alla här för det. Jag gillade personen som hade fucking med och den tog med där med tjo och sånt. Jag undrar vad ni tyckte om det. Jag tar den hellre än en P90, jag är mer bättre med den tror jag. Alltså jag som trodde att folk skulle landa i Sannisgrips. Jag vet inte vad jag ska göra för jättebra, men det är en kul sak. Jag är bara först som tre. Så ingen OG-player direkt.
att någon som väntar på att någon ska ställa ut. Okej, jag hann inte ta reda på ifall det var bakom eller framför mig. Jag går framför i alla fall, för det är fel. Jag kanske är nog den mest ointressanta videon jag har gjort.
himla mycket. Wow. Okay, he was snarpy. Kill him.